God afton och välkomna att vara med oss här i TV1 även fortsättningsvis den här fredagskvällen. Här ska vi i början av kvällen träna med TV. Vi ska möta Julia, Charles och de andra i en förlorad värld och lyssna till vacker musik bland annat. Hacka Hackspett ska först roa oss nu 18.15. Törs vi köpa franska bilar? Ja, den frågan ställs i kvällens trafikmagasin som börjar 18.20. Programmet kommer också att handla en hel del om japanska bilar. Trafikmagasinet sänds i en textad repris den 4 december. Träna med TV får vi tillfälle till 18.50. Det fjärde programmet i serien Den nakna människan visar vi 19.05. Idag berättar Desmond Morris om den mänskliga rasens lojalitet, tillgivenhet och kärlek. Så klockan 20 då ett nytt avsnitt av En förlorad värld. Aktuellt och väder klockan 21 följt av 10 minuters sportnytt som i sin tur följs av anslagstavlan 21.40. Klanger från när och fjärran är rubriken 21.45. Det betyder att vi får höra symfoni nummer 5 av Ralph Vaughan Williams. Sist ikväll får vi ett amerikanskt reportage om läkemedel och mediciner som marknadsförs i tredje världen. Bland annat diskuteras det schweiziska läkemedelsföretaget Ciba-Geigy och deras omdiskuterade magmedel Entero Bioform. Endast för export heter det programmet. Så ser den här fredagskvällen ut i sin helhet. Nu ska vi tillbringa 5 minuter i sällskap med Hacke Hackspett som faktiskt ska ut och köpa bil.